Tjänstemans seminär och välkomna till ännu ett litet, vänta vi ska se, livet som admin avsnitt, yay! Och ja, jag är helt enkelt, vänta jag ska bara sätta mig bra, så jag hade tänkt att köra till ett livet som admin avsnitt, så vet ni inte vad det är, så det är helt enkelt när jag går runt på min offentliga server, Xplay, och visar under lite, och lite andra grejer, så berätta om vad vi har gjort sen förra avsnittet. Så ja, jag tycker om att spela in de här serierna och många av er gillar att titta på dem. Så ja, ska vi ta och börja då. Så idag så är jag inne på xplay.pvp. Jag kan visa er i slash hub. Så går man in här bara. Så ja, och sen när du är här så får du välja mellan olika warps här. HG är den mest populära. Och som jag sa i förra livet som admin avsnittet så har jag faktiskt börjat lära mig Java lite mer. Kodning då. Så jag ska bara ta och sätta mig i game mode S. Och DOP'a mig om jag är open eller inte bra. Så jag har faktiskt gjort 3 stycken kit. De här kiten har jag gjort helt själv. Och de här kan just nu bara admins använda. Och här då de som donators kan ha. Så de här 3 kitten kommer antagligen bli donator kitsen. Kanske något av dem blir gratis. Så ja, jag har kollat dem alldeles själv. Ska jag ta och visa lite vad de här nya 3 kitten gör. Så ja, det här är då kit PvP:n. Om jag glömde säga det. Kanske jag gjorde. Så vi börjar med flygare. Med flygare så får ni den här armorn. Helt vanlig guld slash läderarmor. Den är riktigt dålig faktiskt. Men ni får också det här. 30 stycken raketer. Och ja, ett järnsvall får ni. Så jag ska visa er raketerna här. Så ni går ner. Sen så bara. Så jag vet vi börjar PvP. Och så bara, jag kommer dö. Så bara spammar du. Så kan du flyga iväg. Och du tar ingen fall damage om du liksom kangaroar innan. Ja, det är kangaroo då. Jag har fått idén från HG. Så credit här. MCPvP. Så kan jag bara flyga till han här. Så, nej. Wow. Så man har 30 stycken sådana. Det kan vara lite för många, vi får se hur vi gör med det sen. Så ja, jag tycker det är riktigt nice kit. Och så kommer det ett sånt skönt litet anvil-ljud när man gör det. Så om ni ser nu så hade jag egentligen dött av det här. Men så gör jag så innan jag landar så tar jag ingen fall damage alls. Men alltså, om jag skulle göra så här typ här uppifrån så skulle jag inte ta fall damage. Jag är fly. Okej, det där var konstigt. Man ska egentligen ta fall damage. Så, men ja. Ja, nu tog jag det. Okej, det var något konstigt. Så det är helt enkelt flyga. Du har 30 stycken fyrverkerier. När de är slut så går det inte att få nya just nu. Vi får se om vi gör något sånt. Oj. Så. Om vi fixar det i framtiden. Jag tror att ni bara kommer att skriva slash spawn. Så Kevin är admin nu temporärt för att kunna testa de nya kitten. Så ta warp HG igen. Och så kan vi ta och visa kittet Poseidon. Så har ni kört HG så vet ni vad det här är. Ni får ett svärd som heter X Poseidon. Det är X från Xplay PvP. Så ja. Och då helt enkelt går ni ner i vattnet. Så här. Så får ni, ska vi säga, styrka 3. Så nu ser vi kan lyckas få någon här som kommer. Så styrka 3 kanske är lite väl. Vi borde kanske sänka det. Ja, det borde vi. Så jag har inte testat de här kitten alls mycket. Utan jag blev nästan nyss klar med att koda dem. Så nu lämnar alla här. Ska vi se här. Ser du? Där. Dödar jättesnabbt. Nästan lite för snabbt enligt mig. Så vi får se om vi sänker till styrka 2 istället. Så den där killen är smart. Däremot så sitter styrkan i typ 4 sekunder efter att det har blivit upptagen ur vattnet. Så ja, det här är då Poseidon helt enkelt. Så vattnet är ditt hem. Så här, jag tror inte vi kommer att bygga fler vattenpölar för det hade liksom varit för mycket Poseidon då. Men alltså du kan gå ner i vattnet och sen gå upp för då har ändå styrkan ett litet tag. Så där ser ni, nu har jag styrka. Där tar han slit. Vilket gör det till ett väldigt, väldigt bra kit. Och ja. Där dog jag. Så de här kitten kommer snart då. Och så har vi Berserker med. Det här är det kitet jag gjorde faktiskt exakt nyss. Så
Sen X-Berserker heter det. Det är då det som gör att man kan använda Berserker. För annars hade alla kit kunnat använda det. Så börja med att gå ner. Wing. Så helt enkelt får du en kill. Vi ska se om vi lyckas få en kill här. Dö. Nej. Ja. Så nu så får man illamående. Eller man får inte illamående, man får blindhet. Och så får du styrka 2. Och så ser du hastighet med. Så jag kan försöka döda dem. Och så får jag en ny. Vilket jag inte lyckades med. Vilket var lite synd. Så nu måste jag lyckas ta ut och alla kommer. Så det är riktigt nice kit enligt mig. Det här är nog ett av mina favoritkit. Alla tre nya kit är riktigt, riktigt roliga. Så jag gillar verkligen kangaroo eller flygare. Och jag gillar verkligen Poseidon för när man är i vattnet. Och jag gillar även det här kitet väldigt, väldigt mycket. För det är så skönt när man får en kill så kan man få en riktig rampage. Så det är ett väldigt bra team killing kit. Så där var någon som gjorde reklam för sin IP. Ska se om vi kan banna han sen när vi dör. Så ska se om vi kan lyckas komma upp. Sådär. Så vi ska se om vi kan bara slå ner. Där, nej. Synd. Men ja, jag vill gärna att ni kommenterar idéer på vilket kit ni vill att jag ska göra så att vi kan ha här med. Det kan vara en helt... kolla nu får jag den. Så vi ska se om vi hittar någon där. Död. Ska vi se. Fler. Jag måste ha. Jag är infekterad. Där kommer någon. Nej. Så ja. Kommentera gärna idéer på kit till Xplay PvP. Det hade varit kul om vi fick några idéer som jag hade sedan kodat in. Så ja, jag fick han. Han ramlade ner och dog. Yes. Så nu är jag 7 killstreak. Och ja, om kitten är för OP i början så kommer vi självklart att göra någonting åt det sen. Ska bara se. Fast jag tycker att de är ganska balanserade nu förutom att Poseidon har styrka 3 vilket kanske är lite väl. Men om det är styrka 2 är det lite väl lite kanske. Så ja, vi får se helt enkelt hur det blir med det. Och ja, jag är faktiskt riktigt, riktigt nöjd över Xplay PvP. Jag är stolt över den, om man ska säga. Jag gillar PvP här. Så vi måste bara fixa MV1 igen. När den är fixad så är allting perfekt. Och ska se. Nej. Ja. Ska se. Teleportera. Okej, så vi Tempan Leon Understöksson. Vi tar 30 dagar reklam. Så. Ja, nu dör jag. Nej, gjorde inte. Så det är inte så många inne nu. Det är bara 21 inne. Klockan är halv. Eller inte halv. Den är 10:10 just nu. Så vi kan gå in i vanliga Xplay och kolla. Så /Xplay. /GMC. Och så ska vi ta Vanish. Så tar vi TP till någon. Här har vi någon. PvP-arenan. Okej. Okay. Så här verkar det inte hända så mycket, va? Tror inte det. Nej, de bara står och väntar helt enkelt. Så skulle ni vilja att jag visade koden i de här kitten så kommentera gärna. Det hade varit kul om ni ville det eller någonting, jag vet inte. Alltså hur jag har kodat dem och sånt, så... det är nog lite avancerat ändå för alla förstår det. Så ja, jag är fortfarande ny till Java också så allting är liksom inte perfekt. Jag kan inte göra opickigt. Vad tråkiga de här var. Stubbar här. TPRTP. Han är på någon mark här. Så ja, gillar ni de här livet som admin-avsnitten så kom du ihåg att gilla videon. Så ja. Det hjälper mig och det hjälper er. Så får ni mer videos. Men ja, just nu finns kitsen bara här. Och bara admins kan ha dem som sagt. Så vi ska fylla med 6 stycken nya kits. Innan vi liksom släpper ut dem hade jag tänkt. Så det blir 2 här. Vänta nu, hur räknar jag nu? Vi får nu fylla med 4 kits istället. Om det ska bli 2 här. Och 2 här. Så jag vet inte om vi lägger till något free kit i sådana fall. För alltså man ska ha lite advantage om man donerar ju. För det är bra till servern. Så
Ja. Flygare. Wee. Så raketerna tar slut ganska snabbt, vilket är lite tråkigt, men ja. Det går. Så man får ju självklart välja. Man kan ju ha den gamla kitten med sen när de här kommer. Så. Ja, kommentera gärna vad tycker ni om kitten. Så. Jag vill gärna veta, det är kul att veta. Vad ni tycker. Wee. Hejdå. Han dog också, så ska vi ta och kolla om vi har det andra. Vilket kit var det nu? Poseidon är roligt också. Och Berserker med. Så, ja, det var väl egentligen allting jag hade att visa idag. Jag vet inte riktigt vad jag mer ska lägga till som är intressant. Det är inte så många inne nu på X-Play Main, så vi kan inte direkt gå in dit och göra någonting. Så det spelas även upp typ ett pistonljud när man får någon med den här, vilket är awesome. Man ser inte ens att det är en botten här. Ja. Det är läskigt att vara en berserker. Jag borde göra så att man ser att någon är berserker. Typ hela armen blir... Nej, jag vet inte. Vi får se. I don't know. Oh! Nej! Men ja, det var väl egentligen allt. Så kommentera vad ni vill ha för kit. Och ja. Vad ni tycker om kiten. Så just nu är det bara 3 nya. Men jag ska koda fler. Så de här kitsen har jag då inte kodat, de som är här. Till exempel Monk, Fisherman. Och de har jag inte kodat. Jag hade nog kunnat göra det, men det känns lite olämligt när jag redan har det här pluggnet. Men ja, gillar gärna videon, så var det bra. Så ses vi nästa Livet som admin. Eller MCPP, eller vad det nu blir. Så ja, gillar videon, ha det bra. Och hej då.